Nu sitter vi här i Emils studio och nu ska jag lägga lite sång till Hero. Det är inte vilken sång som helst. Nej. Inte vilken text som helst. För det är alltså till oss After Dark vi ska göra imitation på Charlotte. Mm. En av våra favoriter, imitationsmänniskor. Ja, det är roligt. Som du har lovat att vara snäll och lägga på en specialtext. Ja. Och vi är så elaka. Ja, och det är superkul för mig att få vara delaktig i det. Ja. Nej, men det är jätteotryck. Hon är så dum som hon spelar in sin egen elakhet. Det är väl bra. Ja, det är bra. Ni ska ut på turné nu, eller hur? Ja, ja. Hela och våren. Och har premiär om en vecka. Premiär om en vecka, den 29 i min hemstad Eskilstuna. Eskilstuna. Och sen börjar av. Är det bara södra Sverige? Eller? Ja, mellan Sverige och neråt under våren. Så får vi se framåt hösten för att det blir Stockholm eller Göteborg. Ja. Spännande. Jag ska sjunga lite och sen så kanske ni får höra ett litet smakprov. Men om ni vill höra lite mer så får ni ju gå på showen såklart. Kram, kram. Väntningar som gör dig yr. Finputsad yta, men var ska det sluta? Denna eviga tortyr. Instängd av blixtlås och sömmar. Får jag plågsamt betala mitt pris? Är helt blockerad, kommer att explodera. Det är stopp på något vis. Åh, men nu ska den av, jag ska ut ur korsetten. Leva mitt liv. Åh, timmar sedan jag senast såg toaletten. Hjälp mig bli fri. Ja, det var ju grönt. Åh, mina skor! Ja, precis. Där kommer du in. Åh, mina skor! Värsta klackar i storlek 32. Åh, när mina fötter är 12, 13 nummer. Jag satt i halsen, förlåt. Ja. Ingen fara. Och mina skor, värsta klackar i storlek 32. Och när mina fötter är 12, 13 gånger större än så. Grymt! Skitbra!